Hej! Jag tror inte den kan. Ja, Julia tappar rösten efter vägen. Ja, Hej hej. 8 år efter som vanligt. Ja. Ja, det var mycket. Ja, vi hade tänkt att vi blogga, men det verkar inte gå så bra för det. Vi har först var vi på Marieberg. Och jag fick beslutsångest så jag köpte 2 byxdressar istället för en. Japp. Och sen så gick vi till häst och sen gick vi till hög. Om du satt på hög så kom filmen inte på det. Och sen så Åkte du till Julia? nej, vi åkte Julia. Sen åkte vi till McDonalds. Nej, jag var på Marieberg. Och Jag fick gratis mat. Jag fick födelsedagspresent. Den sista faktiskt. Och sen så åkte vi till stallet. Jag red Gina med Grönbäckarne. Och sen så skulle vi sen på banan med en apa. Vill du berätta lite? Ja. Jag först red lite busigt för det var det som var tänkt. Ja, men sen kom ju Julia ner och då gick det inte så bra för då tänkte jag att jag skulle visa hur Dan hoppade i den nya sadeln. Och det hela slutade med att vi hoppade en och Och sen så vidare till nästa stall. Jag red Cherry i skogsdungen och så hoppade lite. Hon var så duktig. Det var hon. Hon var inte jättefin, men hon var okej typ. nej. Som jag hade velat att du ville hon var. Och sen så gick vi tillbaka och sen så gav vi hästarna mat. Och borste såga. Och sen borstade vi sagan. Och sen så red vi dem med flygspel, vill du veta? Ja. Och jag tog massa kort. Men de kommer ut på blodet. Ja. Sen kom vi hem och då åt vi och nu sitter vi här. Ja. Det var ju så mycket. Och vi handlade vi handlade på Hårt med Börjasen och så handlade vi internet. Ja. Så vi kan videoblogga. Ja. Och jag köpte byxdressar. Ja. Det här är ju spännande. Ja, det här är lite Imorgon ska vi... Vadå imorgon? Jaha. Ja, imorgon ska jag rida Tjejgärdet och sen så ska jag rida Hedrödsmycket. Jag funderar på. Och sen sen ska jag rida Backe i Lina, tror jag. Och sen så ska jag rida Mäktighet. Så det är jag. Vi ska först följa med dig till Köping. Och sen ska jag följa med stallet och åka hem. Och sen så får vi se när jag kanske kommer åka till banken och fixa ett kort. Och ja. Jag vill ha det är spännande. Japp. På fredag till fasta. Ja. Ja, vi såg massa skumma människor på Marieberg. Ja. En gubbe som såg ut som Super Mario. Och en tant som sprang. Det var polis där. Japp. De åkte inte förrän Man måste ju ljudeffekter. Ja. Julia Lina Karlsson har kommenterat din status. Okej. Okej, ja, men
Hej då!